Ikväll så är det Sabina Dumbas tur i Så mycket bättre och min kompis Jesper Börjesson har träffat henne och hon tog med honom till landets mest klassiska jazzklubb Fasching i Stockholm. Och det är ett ställe som kanske har varit den viktigaste skolan i hennes liv. Och här berättar hon om hur det var när hennes mamma flyttade från familjen och om hur det var när hon sjöng på ett barnfängelse. Tjena! Hej! Hej! Har du stått och frysit? Ja, jag har gjort det. Lite höstigt. Ja, hur är läget? Det är bra, hur själv? Ja, jag är jättespänd och nyfiken på varför vi ska hit. Men gå in. Det här är klassisk mark, Sabina. Det är verkligen. Hur mycket har du hängt här genom åren? Jag kan nog inte räkna hur många gånger faktiskt är, men väldigt många gånger. Ja. Extremt många gånger. Och anledningen får jag väl säga, det började med Tensta Gospel Choir här. För det finns en koppling mellan Tensta och Fasching. Precis. Min körledare jobbade här under tiden när jag började. Ja. Så då blev det väldigt mycket, vi var väldigt nära. Så det blev väldigt mycket att man hängde här. Mm. Mycket bra spelningar och... Så har du varit många gånger innan du fyllde 18 till innan och med? Innan jag fyllde 18. Ja, det var nog ingen som visste om det faktiskt. Du har för att ingen sa någonting och bara lät mig få hänga här. Men det måste vara väldigt speciellt. Alltså folk, det är ju så nära. Det känns ju som att här är ju bord. Det är ju precis vid scenen. Nej, men man är ju... Det är liksom nästan som att det här lilla höjden inte finns. Nej. Man står ju på samma plan. Liksom. Det är helt... Men det är fett, det är intimt och man får komma nära den som spelar får komma nära publiken. Är det kanske den här scenen plus liksom Tensta på något sätt, gospelkören, liksom, är det de två scenerna som känns mest i hjärtat på det eller? Ja, men lite så faktiskt. Jag har alltid haft, eller jag har en väldigt stor kärlek för Fasching. Det är för att jag nog får upplevt liksom så många sjuka grejer här. Och få liksom se hur det går till, att en spelning går till, hur det men allt det där liksom, och kören. Så detta har varit på något sätt en skola för dig, Fasching? Ja, men lite så. Och forma dig som artist? Ja. Du har många väldigt fina tatueringar på dina armar, men så tänker jag, här några datum här också, vad är det för något? Det är alla barn i familjen. Äldst till yngst, i en spiral. 8 barn, med mig. Ja. Ja. Så det är syskonen? Ja, jag menar syskon. Fint. De betyder mycket för dig såklart. Ja, gud ja. Så nu är det väldigt bra att veta när man fyller de filmerna. Ja, men det är bra, precis. Kan man ju hålla koll. Vad var det för datum? Just det, det var ju... Tjena. För det, du växte upp med många syskon. Och med bara pappa, får jag väl säga, från när du var 8. Mm. Vad var det som hände då? När jag var 8 så åkte mamma till Uganda. Jag gick i skolan då, eller tvåan, ettan, tvåan tror jag. Och det var väl jobbigt, men jag hade ju måndag till fredag gick jag till skolan och på lördag lekte jag och sen gick jag till kyrkan och så var det måndag igen och så fortsatte det så. Och till slut så var det inte lika jobbigt längre och hon var kvar där och jag var här och jag började hitta nya intressen och jag började fatta vem jag ville bli och jag liksom, min pappa har alltid varit väldigt stöttande och väldigt så här, han har haft min rygg. Mm. För bandet mellan dig och pappa, det är liksom väldigt, väldigt starkt. Ja, min pappa är min viktigaste person. Mm. Brukar du fråga honom om råd? Men nej, alltså jag tror typ att det känns ibland som att jag kan höra honom prata, alltså i en situation. Mm. Om jag undrar så här, vad ska jag göra eller hur ska jag lösa det här, så är det som att jag kan höra vad som min pappa hade sagt till mig. Min pappa hade sagt att jag skulle göra så här. Ja. Så jag brukar liksom aldrig riktigt behöva ta för att det kommer automatiskt. Ja. Lite så. Ja. Men det jag tänker på ändå, det är så där att hur har du då lyckats lösa det här med att ha på något sätt någon kvinnlig förebild eller någon mamma i ditt liv på något sätt? Har du sökt dig till andra kvinnor då i din uppväxt? Liksom? Ja, men när jag var 8 så blev jag bästa kompis med en tjej som heter Tomandi.
Och hennes familj blev min familj. Hennes mamma blev, jag menar, lite som en extra mamma. Hon tog alla snacken med mig, ja, men när jag fick min första mens så var det, men du vet, allt det där, ja, liksom. Så att hon har varit och är fortfarande någonstans liksom den personen som jag någonstans är närmast till det liksom. Sen hade jag ju mostrar, men jag var inte, hon var liksom den jag var närmast till och som jag själv kunde känna så här, som jag ville gå till. Men och så hade du Tensta också. Ja, fast min pappa, du vet, jag tror att när jag var liten så tänkte jag väl att det kändes så komplicerat att ha en mamma, eller så här, för att jag tänkte att det var så här, det var så jobbigt, så jag kände nog inte att jag riktigt ville att någon annan skulle komma och fylla den platsen. Nej, okej. Okay. Jag kände mig ändå ganska nöjd med min pappa. Jag tyckte att han var så här, det här blir skitbra. Men sen kunde jag absolut komma vissa gånger, jag bara, fast min pappa fattar ju inte det här. Obviously, och det här är för att han är en man. Jaha. Som inte man förstår det. Då kunde jag bara ringa till mannen, för jag pratar med din mamma liksom. Vad fint. Ja, men det är helt perfekt. Jag är väldigt tacksam för dem. Ja. Du, jag måste berätta en sak för dig. Berätta. Hemma i familjen Börjesson så har vi en speciell billåt. Mm. Och det råkar vara en av dina låtar. Not Too Young. Hatar du den? Jag älskar den. En fantastisk låt. Jag sitter där och sjunger Not Too Young, Not Too Young. Och så, bara, ja, så barnen där bak och så min fru vid sidan. Det blir värsta liksom. God, ja, det är väldigt bra billåt skulle jag vilja säga. Mycket, det är nästan så att det blir jobbigt så att man kör lite för fort ibland. Är det? Åh, gud. Ja. Jag vet inte, bara gasar på liksom. Vad är det coolaste du har gjort någon gång? Oh. Det coolaste jag har gjort. Det coolaste jag har gjort är att jag sjungit i ett barnfängelse. Oj. Mm. Men det låter jättedeppigt, men. Nej, det gör det verkligen inte. Efter att jag sjöng på det här barnfängelset så var det en kille som ställde sig upp och sjöng för mig eller för oss, som de jag var med. Och jag blev helt paff. Alltså jag blev golvad. Jag ville gråta, men jag bara, jag kan inte sitta och gråta på ett barn. Alltså jag kan inte sitta och bara, med lilla, vad synden. Jag vill liksom sitta och bara så här. Han sjöng så bra alltså? Han sjöng med allt han hade. Han sjöng med liksom alla världens hjärtan. Alltså han sjöng som att det var det sista. Alltså bokstavligt talat som att det var det sista han gjorde. De brukar säga så här, men gå upp där och sjung nu som att det är det sista du gör. Ja. Så att gör folk inte riktigt det, men han gjorde det. Och det var nog så här. Oj, oj, oj. Det är nog det coolaste som jag har gjort och som har hänt mig. Men hur gick det till då, att du hamnade där ens och sjöng? Jag var i Rwanda och Kongo med Clowner utan gränser. För, kan det vara förra året? Början av förra året. Och då var vi, ja, men det här var i Kongo då. Som var på det här barnfängelset. Men hur var det att gå in i ett barnfängelse och liksom träffa barn som sitter fängslade? Sjukaste. Det var också sjukt att säga. Jag minns att vi gick in. Jag var där med min gitarrist. Och så var jag där med, ja, men de får klämma ut en gräns för några till. Och jag minns att vi gick in. Det var också sjukt att vi bara gick ut. Därifrån, eller så här. Mm. Vi gick bara in och sen så var vi där en liten stund och sen så bara, bye, take care. Har du tänkt mycket på det sen du var? Gud ja. Men också på den här killen. På den lilla pojken. Som sjöng så bra. Som sjöng så bra. Mm. I ett barnfängelse. Det tror jag. Mm.